P3. Den svenska flyktingpolitiken har havererat. Hälften av de som ska utvisas håller sig gömda. Och så är det rikslarm efter två tonårsflickor som är på rymmen någonstans i Sverige med livsfarligt radioaktivt ämne. Nya flugan i USA, privata sexfilmer. Och så föreslår en professor att flickor ska börja skolan ett år före pojkarna i Efter tre tisdag. Och så ska vi naturligtvis berätta senaste nytt om de kidnappade svenskarna i Kashmir. Dessutom Sveriges roligaste kvinna och Sveriges sorgligaste man, Ulla Skog och Ronny Karlsson. Men först Tove Ness. Står ensam kvar med en längtan inom mig. Önskar drömmen blivit sann. När varje dag går förlorad utan dig.